Här bor kompisarna Rosita och Daisy. Hej! Kan ni inte visa runt mig i lägenheten? Ja, ja, alltså här är köket. Yes. Inte jättemycket att se. Sen här inne. Ja. Här är Daisys rum. Mm. Så här bor jag. Fint ju. Mm. Eller ja, fint och fint, jag har inte riktigt städat den. Jag visste inte att du skulle komma, men... Jag lämnade ju ett meddelande på telefonsvararen igår. Ja, och här är mitt rum. Här sitter jag och pluggar. Som du ser, det är lite stökigt här. Jag pluggar ju till tandläkare heltid, så jag har inte haft tid att styra upp här, så... Nej. Det är... Du har sett hela lägenheten. Ja. Okej, men då har jag sett allt. Så, vad är det ni tänker att jag kan hjälpa er med? Alltså, vi satte ett lite jobbigt nyårslöfte. Ja. Som vi måste ta tag i. Jaså? Alltså, vi kan ju visa. Ja, häng på. Jag är inget stort fan av nyårslöften, men självklart skulle ju Rosita lura in mig på något vis. Vi är ganska nyinflyttade och på nyårsafton så lovade vi att vi skulle fixa det här stöket. Just med förvaring och så, för nu har vi bara slängt saker lite här och var. Jag brukar säga att det är ordnat kaos. Så. Nej, jag vill inte ha det så. Alltså jag trivs ju bra, men ja, det... Det är saker överallt. Okej, men vad är själva löftet då? Vad är målet med det här? Alltså, allting ska vara organiserat och verkligen så här... I lådor. Lätt att hitta. Exakt. Alltså, det är ju det här förvaringen som är det främsta problemet. Vart ska vi börja? Vart ska vi lägga allting? Hur förvarar man typ? Och varför tar ni inte bara tag i det då? Men man orkar inte, det är kul. Exakt. Alltså, tentorna går ju för att ordna förvaring. Ja, det låter ju klokt. Skulle du kunna plugga i det här, Daisy? Nej, gud nej. Är det så att ni bara behöver en liten push, kanske? Ja, vi har ingen motivation. Alltså. Jag skulle vilja att man bara kunde knäppa med fingrarna så var allting fixat. Hörrni, jag har en idé. Kom. Okej. Okay. Ja. Jag tänker så här, att vi kanske skulle ordna en liten tävling för er. Reglerna är som följer. Den av er som ordnar förvaringen i sitt rum snabbast vinner. Okej. Okay. Ja, det låter bra. Och just det. Då behöver ni ju de här. Oh my god. Okej. Okay. Jag blev asglad när jag såg tornet. Alltså bara, wow, lösningen. Nice. Är ni redo? Ja, det är vi. Klara, färdiga, ordna. Alltså. Jag tror DC är mer vinnarskallen än vad jag är. Jag älskar att tävla. Folk gillar inte att tävla med mig dock. Varför inte? Jag är en vidrig vinnare och vidrig förlorare. Alltså, den här stressen, den är på riktigt. Alltså, jag har aldrig varit så här stressad. Nu är jag jättetaggad på att få ordning. Det var en tävling vi behövde. Mina tentoresultat kommer skjuta i höjden. Okej, vem vann? Vinnaren är båda två! Med ett väl organiserat hem är alla vinnare. Alltså när jag var klar så var jag bara... klar. Alltså vår vardag kommer ju se helt annorlunda ut. Hur känns det för dig, Rosita? Jag känner mig lättad, eller ja, alltså lugn och bara glad över att se att det är så fint att ordna. Alltså det känns underbart. Alltså jag kunde aldrig ens föreställa mig det här, att det skulle bli så snyggt. Och då kanske ni undrar vad ni har vunnit. Va? Oj, okej. Okay. Nu kan ni göra köket fint också. Okej. Okay. Kolla. Och städa undan julen när ni ändå håller på. Alltså priset var ju det bästa, för nu fick vi ordning på både rummen och köket. Hela lägenheten känns så mycket större. Så det var väl inte så jobbigt när ni väl tog tag i det? Alltså bra jobbat. Ja, alltså high five för det. Vill du också ha hjälp att organisera ditt hem? Prenumerera på kanalen och kom in till oss på Clas Ohlson.